det första exemplet med XML. Jag tänkte vi skulle ta och bygga på det lite grann. Och det vi märkte om vi tittar på det första XML-dokumentet så var väl det första som slog oss att det var inte så snyggt. Så, för att snygga till en fil som är formaterad på det här sättet så använder vi i vanlig ordning CSS för detta. Jag har gjort en ny fil och i den här nya filen så har vi då lite stilinformation i. Jag tänkte vi kan ta och titta på hur den ser ut. I XML2-filen så har jag lagt till en rad i den här filen. Raden lyder XML Style Sheet, har en href som går till xml2.css och är av typen text CSS. Ett helt vanligt anrop till att länka in en Style Sheet-fil alltså. Taggarna som jag har i mitt dokument heter ju skivstället istället för kanske body som vi är vana vid. Och det heter album istället för kanske H1 och så vidare. Den här informationen kan vi stila upp precis som vilket HTML-dokument som helst. Jag har gjort en stylesheet-fil till det här som vi kan titta lite grann på. Det vi kan se i stylesheet-filen är att för skivstället så vill jag ge den en font som är en em stor Verdana. Jag vill ha en bakgrundsfärg på sidan. 9E8A64, den blir lite brunaktig. Och sen så vill jag att texten ska vara i princip vit color EEE. Ge oss en i princip vit färg. Därefter så vill jag att varje album ska ha lite pagtin och margin på sig. De ska flyta åt vänstersidan på skärmen. Och jag vill ha en pixelbred border på den där albumet. Så varje album, om vi tittar tillbaka på XML-filen. Varje album ska ha en liten border på sig. Efter det så vill jag att artisten och albumtiteln. Om vi tittar här uppe så har vi en artistel och vi har en albumtitel. De delarna av dokumentet vill jag ska vara fetstila med större typsnitt och så använder jag lite CSS 3 på det här för att få en skuggeffekt som ska vara svart på det här också. Efter det så vill jag att genren ska flyta åt höger. Det är det som jag har sagt för kategorin genre. Om ni då undrar vad det blir för typsnitt på genren till exempel så blir ju det naturligtvis Verdana eftersom taggen genre ryms inom skivstället. Om vi tittar tillbaka på XML-filen så genre är ju någonting som ligger inom sin förälder som heter skivstället här. Så allt som ligger inom skivstället kommer att få en sån här Verdana typsnitt på det där, såvida vi inte säger något annat som vi till exempel gör under artist- och albumtitel. Om vi undrar hur det där blir en webbläsare så är det lika bra att titta på det. Där har vi då resultatet efter att ha lagt till lite stilinformation på den där XML-filen. Tanken var inte att göra det här snyggt på något sätt, som ni kanske till och med ser på skärmen. Tanken var bara det att visa att man med style sheets kan deklarera ytor och få ytor att få vissa egenskaper, precis som om det vore HTML. Så ja. Vi har ju hört talas om HTML och XML och XHTML så tänkte vi kunna ta och prata lite grann om vad det där är för någonting. Skulle faktiskt kunna säga kort och gott att de där tre, det är tre stycken utvecklingsspråk som märkspråken har gått igenom. Först och främst så kom HTML. HTML var den första märkspråkstandarden som togs fram. Och som historien har berättat för oss använder man då HTML för att kunna leverera webbsidor.
De taggarna som finns i just HTML är det World Wide Web konsortium som har bestämt, på samma sätt som det är Christian Olsson som har bestämt vilka taggar som ska användas i musiksamlingen. Efter HTMLs frammarsch så kom XML, och tanken med XML var ju inte att visa webbsidor utan att snarare visa på hur man kunde göra öppna datautbyten mellan applikationer. Det är faktiskt World Wide Web-konsortiet som har bestämt hur syntaxen i XML ska vara. Men vilka taggar som man använder, ja, det är upp till mig som programmerare att bestämma vilka taggar som används, precis som vi har sett på exemplet här tidigare. Det som därefter hände var att man kombinerade HTML med XML. Det fanns nämligen ett problem med HTML. Du kunde skriva HTML mer eller mindre korrekt, och detta tolkades mer eller mindre korrekt av webbläsarna. Det man sökte var ett sätt där man kunde skriva HTML-sidor, fast de skulle skrivas på ett sådant sätt att de blev korrekta. Det var det man sökte, och då kombinerade man helt enkelt XML med HTML och utsprutade XHTML ur uppfinnarapparaten. XHTML är ett märkspråk för webben, precis som HTML. Det som skiljer dem åt är att XHTML är striktare så tillvida att taggar måste stängas i rätt ordning och så vidare och så vidare. XML är ju ett väldigt syntaxmässigt korrekt språk. Du måste skriva XML på ett väldigt korrekt sätt, och man har då tagit in den korrektheten som XML har in i HTML och utsprutar XHTML som sagt. Detta tillsammans med en hel del andra saker gör att vi enkelt kan kalla XHTML för en bättre HTML, och det finns många anledningar till det. På samma sätt som det finns editorer för att göra XHTML-sidor och HTML-sidor, så finns det naturligtvis många editorer för att tillverka XML-kod. Det finns många olika XML-verktyg att använda sig av, och om någonting kan hanteras av ett XML-verktyg så kan även XHTML-kod hanteras av det här verktyget. Om du har ett XML-verktyg så kan du då både läsa, validera och editera filer med hjälp av ditt XML-verktyg, eftersom du använder XML när du kodar i XHTML. Skillnaden mot vanlig XML är helt enkelt att vi använder oss av taggar som någon annan har bestämt. De här XHTML-dokumenten är till skillnad från HTML-dokumenten väldigt, väldigt välstrukturerade. Det är mycket, mycket lättare att för en extern källa göra datamining på en XHTML-sida än det är på att göra datamining på en HTML-sida. Om du gör någon slags datamining mot en XHTML-sida så kan du mycket, mycket enklare göra det, därför att det är så välstrukturerad sak som står i XHTML-dokumenten. Utöver detta så får du ju de här andra fördelarna som XML ger dig, som till exempel att du kan presentera informationer på olika typer av medier, till exempel talsynteser. Talsynteser är en sån här grej som fungerar ganska dåligt på en illa kodad HTML-sida, medan en talsyntes blir överlycklig om den får se en XHTML-sida som dessutom validerar, därför att då kommer talsynteser att fungera väldigt, väldigt bra. Om vi tittar på XHTML då, så finns det ju en hel del regler i XHTML som vi kanske inte alla hade i HTML. Till exempel i XHTML så måste alla taggar alltid stängas. Du kan inte skapa till exempel en p-tagg någonstans och inte stänga den p-taggen, i alla fall inte i XHTML. I HTML så kan du starta hur många p-taggar du vill utan att stänga dem. Klassiskt exempel är om du gör numrerade listor, till exempel alla dina li, de här list items. Om du valde att stänga dem eller inte, det spelade ingen som helst roll, därför att HTML
tolken, det vill säga webbläsaren, när den såg en ny LI-tagg så anade den att det berodde på att man inte hade stängt den gamla. Så det fungerade alldeles lysande. Det finns vissa element som inte har något slut. Om vi tar till exempel BR-taggen. Om vi ska märka upp ett textstycke, så säger vi att textstycket börjar med P som i paragraph och så slutar textstycket med slash P. Där slutar paragrafen. BR är ju en tagg som inför ett radbrytstecken och den har ju visserligen en början, men den har ju inget slut på det sättet. Image source är precis samma sak där. Vi kan säga att en bild börjar på ett visst ställe, men vi kan liksom inte säga att en bild slutar. För att lösa det där så har vi så kallade tomma element, och ett tomt element avslutar vi med snedstrecken sist i raden. Så image source är lika med bild.jpg, allt är lika med bilen, och därefter kommer en snedstreck. Det betyder att vi stänger det här image-elementet. Mer grej som har med XHTML att göra är att alla taggar du använder dig av, de måste nästlas på ett korrekt sätt. Exempelvis om vi vill ha fet och kursiv stil på en text, så kanske vi skriver B i text slash B slash I. Det fungerar inte i XHTML. Om du startar en B-tagg så måste du, om du börjar med att öppna med en B-tagg och därefter en i-tagg, så måste du först stänga i-taggen och därefter stänga b-taggen, så att det helt enkelt blir korrekt när man nästlar ihop taggarna. Dubbelfnuttar för att omgärda alla attributvärden, och alla taggar ska skrivas med små bokstäver. Där har vi nog det mesta utav regelverket för ett XHTML-dokument, tror jag. Jag sa ju tidigare att en av fördelarna med XML är att man kan se till att informationen man behandlar är korrekt. Ett sätt att få informationen korrekt är att använda en så kallad DTD. En DTD, eller Document Type Definition, är en regellista. Det är en fil som man kopplar sin XML-fil till, och den här DTD-filen innehåller då reglerna för hur den här informationen ska hanteras. Vi sa ju att XHTML var en variant av XML, och precis som ni anar så har även XML en DTD. Lyckligtvis så slipper vi skriva den här DTD:n varje gång vi vill göra en XHTML-sida. Den DTD:n, alltså den Document Type Definition-filen, den har redan World Wide Web-konsortiet skrivit. När ni skriver de här raderna som vi ser i den blå rutan här, DocType.html, Public och så vidare, så ser vi där på nedersta raden att vi länkar till http www.v3.org.trxhtml1.dtd, och där följer då alltså URL:en till DTD-filen. Så om vi använder XHTML så måste vi berätta var våran DTD-fil finns, därför att vi vill kunna ha någonting att validera sidan emot, någonting som innehåller regeluppsättningen för just den här filen. De reglerna står skrivna i den här filen xhtml1-dtd. Så är det med den saken. Så, vad är en DTD för någonting då? Jo, en DTD är helt enkelt en fil, och den här filen innehåller de regler som finns för den datan som finns i ett XML-dokument. Man skulle kunna säga att DTD är den filen som bestämmer hur grammatiken ska få lov att vara i ett XML-dokument. Som vi såg i det inledande exemplet här, så har vi ju gjort en XML-fil som vi visar upp i webbläsaren, så faktum är att man måste inte använda någon DTD. Men jag tänkte vi skulle ta och titta på varför.
Det finns vissa tillfällen när du vill använda en DTD, plus att det finns vissa tillfällen när du kanske inte vill använda en DTD. Om vi börjar då med tillfällen där du vill använda en DTD. Låt oss säga att du har tagit emot en XML-fil innehållande mycket data. Den här datan är kritisk och den datan ska tankas in i dina system på något sätt. Du har absolut inte energin eller glasögonen nog för att manuellt kunna kontrollera att informationen i din XML-dataström är korrekt. Om det är så att du har mycket data som du ska skyffla, i sådana fall så mycket smidigare och låta en dator sköta valideringen av informationen naturligtvis. Det du gör är att du använder en DTD-fil, kopplar DTD-filen till en XML-fil och skriver sedan i DTD-filen vad det är för regler som gäller för det här dokumentet. Skulle då kanske XML-dokumentet inte riktigt fylla upp till reglerna som finns nämnda i DTD, så får du då klart och tydligt reda på detta. Det finns ju också anledningar till att man kanske inte vill använda en DTD. Låt oss säga att du till exempel ska skyffla in en liten mängd data. Den här datan som du ska skyffla in, den är så pass liten att det går mycket, mycket, mycket snabbare för dig att kontrollera datan än vad det skulle göra att skriva upp en DTD för det hela. I sådana fall så kan det ju vara jättebra att ha en DTD. Eller förlåt, så kan det vara jättebra att skippa och göra en DTD eftersom det tar längre tid att göra den än du tjänar på det, så att säga. En annan bra anledning att inte använda DTD är ju den att det är inte alltid själva informationen måste vara korrekt. Det kanske är viktigast att det är syntaxen på XML-filen som är korrekt. Om det är syntaxen som är viktig, ja då behöver du ingen DTD för att kontrollera det där. Tänkte vi ta och titta på ett exempel på hur en DTD kan se ut. Som ni ser här så har jag börjat min fil med att skriva doctype och därefter så ger jag ett namn på den här. Jag ger den namnet newspaper. Det här är nämligen en DTD som ska fungera på en tidning med nyhetsartiklar i. Mitt newspaper som vi ser är definierat av en drös olika saker. Om vi börjar från början för ovanlighetens skull, så ser vi att vi har först och främst en del elementdefinitioner. Första elementen kallar vi för en newspaper. Därefter står det inom parentes article plus. Det betyder det att ett newspaper består av 0, 1 eller flera stycken artiklar. På raden därefter så definierar vi vad en artikel är för något. Och en artikel är något som innehåller en headline, en byline, en lead, en body och en notes. Inom parentes står det som artikel innehåller och där har vi de fem detaljerna som just en artikel innehåller. Nästa steg får bli att vara lite noggrannare med att förklara vad headline och så vidare är för någonting. Därför skapar jag mig element för headline och säger att den innehåller brädgård PC-data. PC-data står för Packed Character Data och är en lätt kontrollerad variant av någon slags dataström. Observera nu att vi i en DTD inte har någon direkt koll på datan. Vi har lite syntaxmässig koll på data, men normalt sett inte mer än så. Vidare så har vi även element för byline, lead, body och notes på samma sätt, alla innehållande packed character data. Efter det så har vi en så kallad at-list där article har alltid en author, en editor, en date och en edition. Som vi ser så är dessa olika typerna av datatypen C-data som helt enkelt står för character data. Och vissa av de fälterna, till exempel author i det här fallet, är då required, det vill säga man kan inte lämna det fältet tomt. Slutligen så kan man även definiera någonting som heter entities. Och vi har i det här fallet definierat några entities för vem som har copyright-rätt och så vidare till det här.
Det där var ett litet exempel på hur en DTD ska se ut. Vi ska tillverka en DTD om ett litet ögonblick. Vi börjar med att förklara doctype, vad det var för någonting. Jo, doctype var ju den delen av dokumentet som specificerar var det här dokumentet kan hitta sin DTD någonstans. När vi skriver XHTML-dokument, ja, då är det ganska enkelt, för då är det någon annan som har gjort DTD:n, och därför skriver vi det som vi har i den orangea rutan här på bilden. Men låt oss säga att vi istället ska ha oss en egen XML-fil, och om vi har hittat på ord och innehåll och struktur på en egen XML-fil, då är det ju ingen annan som har gjort hur en DTD för det här ska se ut. I sådana fall så specificerar vi DTD:n själva. Som vi ser i den blå rutan här så har jag skrivit en doctype-definition som ska gälla för vårt fina skivställ. Jag har skrivit doctype-skivstället som då är namnet på mitt dokument. Därefter ordet system som berättar att nästkommande fil är filnamnet på den DTD som ska användas. XML3.dtd är namnet på den DTD som ska användas för mitt skivställ. Jag ska nu, som ni anar, infoga lite regler som ska gälla för mitt skivsystem. På det här sättet vill jag att regellistan ska se ut för skivsystemet. Vi kan ta och titta på den i editorn istället. I det här tredje exemplet så ser vi att XML-filen inte har ändrats nämnvärt. Det enda som har tillkommit är den översta raden där jag säger att doctype-skivstället är system XML3.dtd. Där har vi XML-dtd-filen. Där är alltså regellistan som bestämmer hur resterande saker i den här filen får lov att agera. Hur ser då DTD ut? Vi kikar på den. Här har vi document type definition för hur mitt skivställ ska se ut. Som ni ser så har vi först ett element som heter skivstället. Skivstället består av det som finns inom parentes, i det här fallet albumstjärna. Det betyder det att i mitt skivställ så ska det finnas flera stycken album. Vad är då ett album för någonting? Ja, det ser vi på rad nummer 2. Ett album är någonting som innehåller artist, albumtitel, årtal, låtar och genre. Och ytterligare, för att då förklara vad detta är för någonting, så har jag skrivit att till exempel artist är PC-data, det vill säga pack character data. På det sättet så har jag nu skrivit en definition med regler som visar hur en DTD ska se ut och fungera i det här exemplet. Såklart ska vi kolla på hur det ser ut. Jag öppnar min XML-fil i min webbläsare. Oj! Där var det fel. Nu får jag nog kika på detta. Nu ska vi se här. Ja. Den där raden måste ligga överst. Först måste vi berätta vad det är för XML-version i dokumentet. Sen kan vi dundra på med våran doctype. Vi kör en reload och ser att det där funkar strålande. Jag har ändrat lite grann i stylesheetet, men det är inte stylesheetet vi är intresserade av i det här exemplet, utan det är naturligtvis DTD:n. Det vill säga regeluppsättningen. Eftersom jag i min XML-fil har angett att du ska använda den här DTD:n som heter XML3.DTD. Det är DTD:n som innehåller kontrollerna för hur det här ska se ut. När jag öppnar den här filen i webbläsaren så kontrolleras reglerna i min DTD gentemot min XML-fil, och jag får beröm eller pisk på fingrarna beroende på om jag har gjort rätt eller fel.
Som vi har sett i de här filerna så kan du ju efter till exempel ordet album dyka upp stjärnor, plus eller frågetecken. Och det beror sig på hur många förekomster av någonting som ska finnas. Om vi börjar här och tittar på album. Efter album står det en stjärna. Det betyder att det ska finnas 0, 1 eller flera stycken album i mitt skivställ. Så om jag har ett skivställ utan album så är det okej. Plusset som man hittar efter artist, albumtitel, årtal, låtar och genre betyder att det ska finnas med minst en gång. Om jag till exempel har ett album utan årtal på så kommer inte det här att fungera eftersom jag har bestämt i min DTD att det ska finnas minst en förekomst av årtal. Om jag hade skrivit ett frågetecken någonstans så skulle det betyda att det helt enkelt var ett valbart värde, att det kunde vara med eller inte så att säga. Och som vi har sett flera gånger, PC-data. PC-data betyder Parse Character Data. Det finns olika typer av tecken som P och R till exempel. De är ju inga speciella tecken så de flyter igenom precis på vanlig ordning. Det finns ju speciella tecken också. Större än tecknet till exempel är ett sånt där speciellt tecken. Om jag anger PC-data, det vill säga Parse Character Data, som datatyp där, då förväntar sig den här parsen att till exempel större än-tecknet har blivit konverterat till HTML-koden för tecknet, det vill säga och-tecken, GT, semikolon och så vidare, gällande alla specialtecken. Men det är en annan historia det. Så där i alla fall ser det idén ut och som vi har sett så fungerar det fint också. Det var ungefär det där som jag hade tänkt att prata om i den här delen, så jag tackar för visat intresse. Ses vi!